Posta memes i denna subreddit genast. Posta memes i denna subreddit genast. Så kanske du blir sedd i nästa avsnitt av Reddit Bajs. Blå gamers och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Reddit Bajs, serien som återkommer nästan varje vecka. Jag säger nästan för att jag lovar ingenting, för ibland kan det hända saker som gör att Reddit Bajs inte kommer upp. Men här är den idag, den här dagen, den nu när du tittar på den. Wow, vad kul! Idag ska vi kolla på memes och andra roliga saker som ni har lagt upp på min subreddit. Here we go! Någon som är på. Veckans tema till Reddit Bajs borde vara att komma på nya teman. Oh, this is a good idea. Jag tror vi har gjort det här någon gång innan, men direkt, alltså, har det här någonsin hänt tidigare att vi säger vad nästa veckas tema innan veckans Reddit Bajs riktigt har dragit igång? Ja, nu händer det i alla fall. Nästa veckas tema är att ni ska komma på något tema som vi kan ha till framtida veckor. Och hittar jag bra teman där som jag tycker att vi kan använda, då kan jag spara upp dem. Fan vad smart. Tack så mycket, Fagelbajs. Hey dude, why do you always wear that mask? Martin Boom Stampsite. Stampsite, cannibal. Let's leave this on. Okay, we... Det är lite den känslan som man har haft i The Forest. Att man bara... Man låter masken vara på där. Vi vill inte kolla för mycket under masken för att se vem det är som är där under egentligen. Vem är under Stampsite-masken? Jo, en kannibal. Och speaking of The Forest, hoppas att ni gillade musikvideon som kom upp i fredags. I hope you liked that. Och jag hoppas att ni gillar låten. Den finns att lyssna på Spotify. Det finns en länk i beskrivningen och i kommentarsfältet så ni kan gå in och lyssna på den. Vem tror du att du är? Oh no. Here we go with the Lucas Nagen, the magic, what have you done now? Okej, okay, vad har vi här nu? 1.37, oh, nästan 13.37, that's pretty poggers. Vad har du gjort den här veckan? Alltså det här blir ett återkommande tema. Ni säger att vi inte brukar ha ett tema på Reddit Bajs, men det här är ändå ett återkommande tema för Lucas Nagi. Han är med nu varje gång här nu med sin story här om att han spränger min bas eller vad det är. Vad säger du nu då? Här står det någonting. Congratulations, Mattibum, on completing the requirements. Just det, jag bytte hans länk i beskrivningen. Din bas är fortfarande sprängd though. Ja, det här var från när jag streamade. Lucas Nagi, kom in och snacka skit. Ja, då får du väl bygga upp den då, Lucas. What the hell? What kind of deal was this? Oh. Han har sprängt min bas, så nu måste han bygga upp den. Oh, it's very blown up. Amen. Jag satt och funderade. När kommer det här att ta slut? Nu, hej då. Jag går vidare till nästa här. Stampsite, normalmat, människoben, stampsite. Jag skojar, vi går tillbaka upp till Lucas Nagi. Ni blev lite nervösa där. Ni trodde att jag skulle bara gå vidare och sen inte kolla vidare. Men ja, men det tog jag. Jag såg Lucas Nagi kollade på den här videon nu och fick en hjärtattack för att han bara... Martin, vem kollar inte på hela min video? Det här kan fortsätta hur länge som helst. Så Martin, vem sätter datum, någonting... Det här kan inte gå igång hur länge som helst. Vad ska jag sätta datum för? Förutom när du köper lite content. Egentligen, du kanske faktiskt har kopierat PewDiePie. Ja, men oh my god, ska vi köra det här igen nu? Jag fattar inte varför Lukas är den personen som säger det här nu. Eftersom att det var Lukas som klippte ihop introt. Det var inte Lukas som gjorde musiken första gången. Jag kommer inte ihåg om det var, jag tror inte det. Det var någon annan som gjorde det när vi hade Discord-bajs som gjorde låten. Men jo, det var du Lukas som gjorde låten. Så it was you all along. You are the imposter. Jag kommer ihåg att jag sa det på din stream. Tack så mycket Lukas för 100 bits. Ja, det vad var det du sa här? I'm offering a manhunt tävling. You down anytime later this year? Just get another player. It could be fun. Yes. Okej. Okay. Vi snackade om det här i streamen. Ni vet så här Minecraft manhunt som den här dream-personen håller på med. Att det skulle vara kul att göra någonting sånt. Men det finns ett problem och det är att jag är värdelös på Minecraft. Jag måste bli bättre och speedrunna. Och jag måste få klara en speedrun innan vi får köra någon manhunt. Okej? Okay? Manhunt. Ja, det tyckte varit ganska kul faktiskt. Vakta dig. Jag har gisslan precis där. Ja, helvete. Om du gör någonting. Gör ingenting mot... Oj, jävlar. Fan, det är ju hot här nu. Lucas Nagi hotade mig i Reddit Bajs på min egen subreddit. Oh my god. När jag känner att jag faktiskt vet att man kan klara av Minecraft, då kanske det är läge att köra manhunt. För att annars kommer det bara bli att... All right, vi tog oss till Nether. Åh, nu dog allihopa. Manhunt over. It's not fun. Det här kommer aldrig att slut. Jag kommer aldrig sätta något slutdatum på det här. Du ska få create content for me forever. Mattimum som inte förstår en anime-referens. Weave. Okay. Kommer det bli så? Kan jag förvänta mig den här veckan att det är massa anime-lovers som kommer bli förbannade på mig för att jag inte fattade den här referensen med den fanarten förra veckan? Come at me then. I can take the pain.
weeb-kriget, Mattimum, som bara ville spela in ett nytt Reddit-bajs. Oh my god, men den här vet jag, det är Attack on Titan. All right? Den enda animen som jag faktiskt, nästan den enda animen som jag har sett på äldre dagar. Jag till och med läste manga-serien innan avsnitten kom ut, för jag tyckte det var så himla bra. Åh! 69 uppåt! Grattis, storebror. Det är nice. Dogbird Boy, jag ger ansvaret att posta meme den här veckan till dig, för jag tar en paus från memes ett litet tag. Pinkpasta 08, signature look of superiority. Dogbird Boy axlar alltså Pinkpasta 08. Fan, Pinkpasta, jag kände det där ett taget. Du la upp väldigt många memes. Se till så du inte går in i väggen och lägger upp för mycket memes. It can hurt your soul. Me mentions a girl's name more than once. My mom. What? Oh my god, jag gillar det här. Bara för att man säger någons namn mer än en gång. Så bara, har ni tillsammans nu eller? Liten fanart, vad tycker ni? Alltså jag fattar inte. Alltså varje gång, hur fan lyckas man? Alltså jag skulle inte ens komma i närheten. Jag tycker att jag har lite för... Har jag så stora framtänder? Jag kanske har. Jag ser att det här är någonting som jag aldrig skulle kunna göra. So thank you. När Mattimum ska ta sig ut ur Nether med ett hjärta. Det var inte den enda som svettades, Albin. Det var jag som svettades med. Men det är lugnt. Har jag någonsin dött i lava i Nether i Minecraft? Det har fan aldrig hänt. Corporate needs you to find the differences between this picture and this picture. They're the same picture. Dunder sa att jag skulle göra så här. Så jag gjorde det. Jag förstår dock inte det roliga. Då har du ju inte sett the forest. What the crap? Men det här stämmer inte. Det borde vara stamsite endast här. Det är ju jag som ser skillnaden på stenen. Stamsite does not. Weebs, so let me get this straight. You don't care about not understanding any anime references. I do. And I'm tired of pretending not to. True, Dogbird Boy. Eller ska jag kalla dig för Pinkpasta 08? Jag and the boys väntar på att Sons of the Forest ska släppas. Yes. Yes. Jag vill att det ska släppas nu. Jag är så taggad på att bara börja spela Sons of the Forest med Stamside. It's gonna be amazing. Mattimbum out of context. What is this? Josef Fies innan han gick ut här nu då. Jag vet inte om jag vill ha endersaft. Vad sa jag? Endersaft? Touch some boner. Fuck! Oh my god. Jag vet inte vad jag skulle förvänta mig. Jag förväntade mig att det skulle vara bara en massa roliga klipp av att jag var out of context. Så det började ju bra. Men nu... Jag är ledsen för att behöva göra det här. No Rickroll. En dag. Kan man köra 1,5? Om man hade kunnat köra 1,5 dag så hade jag gjort det. Men ban user. Back. People who knows all decimals of pi. People who can cure cancer. People who can out pizza the hut. Me who knows the origin of the name Mattimbum. He said it on his stream with Inet. Yes, I did. För er som missade det där så håller jag på att bygga en ny dator tillsammans med Inet. Eller de har byggt en dator nu. Och jag var med på deras stream när de byggde ihop den. Och då frågade Petra på Inet, som hon heter, frågade vart kommer användarnamnet Mattimbum ifrån? And I told, but I will not tell you. Stamsite after destroying stalactites in cave full of cannibals. Stealth. Ja, jag tror fan att det är Stamsites fel varje gång vi har blivit så här påkomna av kannibaler. För att han bara går och wangar alla, inte kannibaler, de wangar alla stalagmiter. It's not fun. Stop it, Stamsite. Som tur är så är det Forest över nu, så vi slipper att gå stealth. Det var Reddit Bites för den här veckan. Kul. Många funny memes. Nästa vecka så kan du hitta på lite teman då till veckan därpå. Kul att vi har ett tema. Welcome back to Reddit Bites next time. I'll see you. Glöm inte att lyssna på Vem tror att du är på Spotify. Länk i beskrivningen och i kommentarerna. Och sörs nästa gång. Bye bye, gamers. Prenumeration if you haven't. Subscription. Like video if you haven't done it already. Yes. Pang. Wang. Bang.